Hej, hej och välkomna till min kanal. Det är jag som är lärare polis. Idag förstår ni ska vi spela lite StarCraft Remaster. Vi ska fortsätta på vår kampanj här. Förra StarCraft-avsnittet drog vi från Ior och nu ska vi till Dunes of Shakura. Så vi ska till Shakura. Det här är då en planet, ifall ni inte visste det. Och vad ska vi göra här? Vi ska bygga en bas och hitta de mörka templen. Det var ingen bra översättning. Poängen är så här, va, bygget. Nytt litet hem. Hallå! Är ni hemma? Okej. Okay. Jag försöker hitta den stans att bo. Det är det vi vill. Ja. Det är väl inte det stora bekymret här, va? Det stora bekymret är väl att vi skäms. Men om ni alla aktar sig först, vi börjar med det. Så, jättebra. Det vi också kommer behöva, vi kan bygga med en gång, vi kan bygga en pilon här också. Där får den ligga. Så där. Och då bor ni här. Nu ska ni ut på äventyr här. För att vad ska vi göra här? Jo, det är en liten karta förut. Vi ska bara hitta några templars. Vi behöver ha lite trupper för det. Och vi måste få upp en bas. Och det kommer ju ta en liten stund. För att hur skulle livet se ut annars? Om allting bara kunde fungera med en gång? Nej, så ska vi inte ha det. Flyger en duva omkring också. Hur går det med den Nexuset? Den är bara halvfärdig. Undrar om vi ska våga gå på upptäcktsfärd så länge. Vi smyger lite. Det här tar ju 200 år. Det kan vi väl konstatera. Och vi ställer dem här i position för att direkt kunna göra någon nytta. Finns det någonting här? Två ramper. Finns det någonting här? Nej, där händer inget. Hej, hej! Okej, den håller på att jobba på att födas. Det är ingen hemma. Det här är ju skandal. Hallå, är det någon här då? Där var det skit. Dit ska vi inte gå. Jag ångrar mig. Jag ångrade mig, sa jag. Kan den bli klar? Okej, men då vet vi vart vi ska i alla fall när vi har nya fina trupper. Ja, men var kom ni ifrån? Inte beställt här. Hallå, gubbar! Jo, tack du. De är lite taskiga, kan jag säga. Jajamensan. Så vi ska sluta dö. Nej, det skulle vi inte göra. Vi ska lyssna på det fantastiska. Jajamän, det ska vi nog kunna lösa. Men först. Nej men vi fick fler trupper nu. Så då fick vi helt plötsligt inte det. Oj, okej. Destroy the Zerg base. Vi gör så här, ny plan. Ni ska på äventyr. Ni ska få kontroll 1. Där, gå ner och slåss bara. Gå och härja lite. För helt plötsligt behövde vi ännu fler plåner. För det är klart vi behöver det. Hur skulle det se ut annars, menar jag? Vi kan bygga en gateway också, när vi ändå går. Du ska få kontroll 4. Upp grejer dit. En sladd i vägen också. Och sån, sådär. Hej, kö. Och ska vi se vad som fanns på andra sidan den här jädra bron. Då kan vi börja med att slå sönder de här rackarna. För de är lite äckliga. Oh, vad härligt det här är. Och lite fler arbetare. Jajamensan. De här är bara blåsa bort. Det är sånt här till exempel ser väldigt bra på nämligen. Hej då! Ja, men nu ser ni mig helt plötsligt. Det var inte så bra. Är de här? Aha! De spårkollarna är alltså detektors. Då vet vi det. Ja, men här ska vi inte vara. Nu gör det ont. Stick. Gå. Det betyder stanna inte kvar. Okej.
Vi fick rensat lite grann i alla fall. Det var alltid någonting. Och vi har upp en gateway. Och nu börjar vi kunna bygga gubbar här. Någonstans gick jag med en gubbe nu. Du kan gå bort hitåt. Som en normal funtad tomte. Och skulle bygga en sån där. Medan ni ska scouta vidare på den här sidan, tänkte jag. Men klart vi måste ha fler pilåner, för att hur skulle det se ut annars? Kom igen då. Jag vet att jag inte har nog med mineraler. Det är lugnt. Jäddragnar. Så. Kan du gå dit, kan du gå dit. Ska vi få upp en bas här ordentligt. Titta, här kommer Zergs. Det är inte bra. För där kommer de med en detektor. Okej, nu är det dags för oss att dra hem med de här innan de dör. För de kommer dö förr eller senare. Det är bara så. Och det vill jag inte. Jag vill att de ska leva så glada. Och vi ska få upp en liten cybernetic score här också. Ska nu gå och samla, samla mineral. Eller lämna mineralerna först. Börja med det. Sen går ni och samlar gas också. Och alla ni är nu kontrollgrupp 1. Och ni har ett jobb, och det är att göra nytta. Och jag tycker inte det är så mycket begärt. Och producerat cellot, så jag hade fel. Nähä, det hade jag inte trott med det. Nu då. Jag glömmer alltid bort att pengarna inte dras från kontot med en gång. Vi har någon slags gasinkomst, även om den är jävligt lång och omständig. Det är alltid trevligt. Här kan vi då fråga om vi ska satsa på den där. Nej, det ska vi inte. Där måste vi satsa på en pilot till. Kan jag berätta med en gång. Och ett par arbetare till. Du är med i den här truppen nu. Stolt och glad. Ni, däremot, ska vara väldigt försiktiga. Och det vi ska göra är att vi ska få upp den här basen. Den ska bli stor och fin och stark. Och sen ska vi gå och slå dem i ögat. En tallrik. Det här blev aldrig en plånen. Så, tack. Nu har vi två stycken... Så den får uppgraderingen där, klart. Tack. Vi är lite sugen på att gå och bråka lite till här nere och se om vi kan åstadkomma någonting. Även om det inte säkert vi kan det. För vi börjar få någon slags bas. Hur många ser ut här egentligen? Hur många har vi? Ja, vi är i alla fall ett dussin. Det är inte många, men det är några. Det är ändå en sanning. Vi säger vi... Nej. Jag vill ha nog med mineraler. Kan ni lämna in det? Sådär. Vi väntar ut de där två gubbarna. Sen får vi två gubbar till. Ja, jag vet, jag är smart. Så där bygger vi en sån där rackare. Fortsätter få ut lite fler arbetare här också. För då tänker jag att vi ska gå och slåss lite grann sen. Och det är liksom lite viktigt att de här gubbarna kom in sist, för att de är dyra och fina. Och detta här kommer... Du ska också vara ner dit. Nu kan ni börja röra ner. Gör det. Så där, nu känns det bra. Och du ska bygga en forge. Nej, det ska inte. Stick iväg. Ni ska gå sist, kan jag berätta för er. Den du ska bygga, kan jag berätta, är en liten... Vill jag ha det? Sitta i alla fall dun. Ja, det vill jag. Så där, så bygger vi en sån här rackare. Och sån här rackare. Och ni gör någon slags produktion där. Trevligt, trevligt. Då ska vi över bron här igen. Okej. Okay. Jag tänker att vi börjar med att rensa upp här nere. Ni. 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 Anfall neråt. Oj, oj, oj. Ni är ju dumma på riktigt alltså. Det ska gudarna veta. Börja med döden här. Bort med den bara.
Bort med skiten. Titta här, vad smaskigt. Här är något riktigt gött ju. Du går dit, du ska bygga en gateway till. Det kan du också göra. Så fort den här kom upp. Och bygga en gateway till. Det är lika bra. Och så ska vi få lite mer gas till där. Här kan vi ta en bas till. Var inte det jag drömde om egentligen, men... Ja. Det innebär att vi kan ha en bättre positionering här. Ni ska vara med den här truppen, så ni går också hitåt. Och hoppas på att ni inte är på skit på vägen. Det vore väldigt tråkigt. Och jag har väl sällat speed. Och den här range har vi redan, så det är alltid någonting. Gasinsamlingen är inte optimal, så kan vi säga. Kan alla ta sig hit? Så där, nu kan vi i alla fall... Ja, hopp. Det där med pilonerna, det kan man lätt glömma, kan jag berätta för er. Och det gjorde jag nu, det var inte så bra. Ej, ej, ej. Men där fick jag förråd med den där. Stick iväg. Så nu är det så här att nu ska vi upp här och härja lite. Och nu med att vi kan titta här! Ja, men om de är på Ayur så är det inte jättebra för dem. Helt ärligt. Motsatsen är bra faktiskt. Okej. Okay. Nu ska vi se här. Vi ska bygga en dragon. En dragon. En dragon och en dragon. Ja, ni ska också springa dit. Okej, okay, vad händer här? Här var det ju jävligt meningslöst. Men det vi väntar ändå, det är min extra förstärkning. För att det kan vi lika gärna... Ja, vänta på. Templar Archives ska vi inte bygga kan vi för er. Jag måste bygga extra pilon för att nu har vi produktion här. Gå dit och bygga. Okej, okay, nu så här. Ny plan. Ni är kontroll 1. Här har vi börjat på kontroll 2. Nu ska vi ha kontroll 2 också. Nu kom det gubbar här. Ni, alla ni är kontroll 2. Så att här är kontroll 1, kontroll 2, ni kommer hit. Nu ska vi gå och leka. Och nu kommer Zealot Speed alldeles strax vara klart. Och då blir det mycket, mycket trevligare här. Där kommer plån också. Vi bygger den till. Det är lika bra. De behövs kan man säga. Så där, nu kör vi. Ja, men så ni ska med i kontrollgrupp 2. Nu ska vi in här och bråka. Och ta reda på vad som finns här egentligen. Okej, ni smyger upp först. Kika läget här. Så vi kan få bort den här. Det är trevligt. Även om det är lite fegt. Sådär ja. Jajamensan. Stick iväg. Och här kommer jag med min lilla armé. Snabbare än inte, snyggare än inte, men... Men den är ganska trevlig. Och... ja, ni gör någonting, ja. Jättebra. På och slåss bara. Push på! Nu så. Plöj på. Jag vet att de har mycket jobb här, men det skiter jag i. Och mina trupper är ju smartast i stan. Jajamensan. Klumpar sig så jävla gött. Men det gör inte mycket. Ni börjar bråka på vägen här också. Varför gör ni det? Ni hittar grejer att bråka med. Därför gör ni det. Men det gör inget. Okej. Okay. Det var helt okej, men inte var helt lobotomerade faktiskt. Nu så. Nu är det strid här. Kan jag berätta. Och hej hopp. Undrar det går för mig. För det är ytterst osäkert. Den här får gå då. Omedelbart helst. Och alla ni. Vi ska också plöja rätt in där.
Och ni kan vara med i... Typ, ni kan vara med i den där. Kan du också. Sådär, plöj in bara. Så kommer de bakom mig också, de små sviden. Jag vill inte bett om. Aj, aj, aj. Ja, jag vet att jag har engagerat fienderna. För de är här. Nu så. Så där är någon slags kontroll över hela. För att de kommer bakom och de kommer framför. De kommer hitan och de kommer ditan och... Usch! Helt enkelt. Ja, men jag vet det. Sluta gnäll på mig. Så förbannat. Och de här är ju inte smarta. Det ska man inte ljuga om. Bort med de här äcklen. Stick iväg! Tack. Och ni kan vara med i kontrollgrupp 2. Jättebra. Hit slåss. Om det som behövs så gör vi det så gärna för att... Jag vill inte veta av era dumheter här. Hej, hej. Här kommer jag. Äckliga sörg. För ni har... Ni ska inte vara här på Shakura som behärja. Ni kommer ju springandes. Hej och hå, Jugma Jansson. Ni är overlords, vad gulligt. Det skiter jag i. För vi har... förstärkning på väg här kan man säga. Men ja, ni vill vända. För ni är dumma på riktigt. Kan resten av trupperna komma med här in också? Det vore jättekul om ni bara marscherar in så långt som möjligt här. Och så attack move. Nu så, nu börjar hända grejer här. Och tvinga mig inte jaga ner allting, för då blir jag väldigt ledsen. Sådär ja. Okej. You will be hopelessly outnumbered. And once the gate is shut down, there will be no one to save you should you be overrun. Yeah. Well, I'm a man of action. What can I do? Ja, men det är bra, Reynor. Håll du ställningen på andra sidan. Jag tror på dig. Ja, men det blir... Han bara accepterar och tänker, det är lugnt. Dö ni. Ha det så kul. Okej. Okay. Vi får se hur det här går. Det får lätt ta sig. Det får lätt ta sig. Jag kommer... Och där satt uppdraget också. Fantastiskt. Så vi har tagit tillbaka Shakuras. Och det, mina damer och herrar, var faktiskt allting för den här videon. Så tack så mycket för att ni kollade på det här. Glöm inte att prenumerera om inte det ni gör. Lämna en tumme upp och dunka dit en liten kommentar. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Ja, men sen gör vi. Tack så mycket. Och hej då.